Varmt välkomna till IFN:s policyseminarium Digitaliseringens påverkan på näringslivet och arbetsmarknaden. Vi ska idag få ta del av Malin Gardberg och Lars Perssons och deras medförfattare Fredrik Heyman och Per-Johan Norbäcks forskning. Och därefter ha en paneldiskussion med Malin, Lars och våra gäster som idag är Irene Ek, ansvarig för myndigheten Tillväxtanalys, Digitaliserings- och AI-portfölj, digitaliseringspolitisk analytiker vid OECD i Paris och programledare på IKT-avdelningen på Vinnova. Och Åsa Zetterberg, förbundsdirektör för IT- och telekomföretagen. Jag som modererar heter Eva Malm Örström och är kommunikationschef här på IFN. Vi ska prata om den strukturomvandling som digitaliseringen innebär. Och med digitalisering menar vi idag ett brett fält som spänner från automatisering till AI. Hur påverkar svenska företag och vår arbetsmarknad av det skifte vi befinner oss i? Och hur påverkas den digitala utvecklingen av coronakrisen? Jag ska lämna över ordet till dagens första talare. Lars Persson, professor i nationalekonomi och vice vd för IFN. Varsågod Lars. Tack så mycket Eva. Jag har under senare år jobbat mycket med forskning om entreprenörskap, konkurrensfrågor och strukturomvandling. Dagens presentation kommer att handla om forskning som jag bedrivit tillsammans med Malin och även Fredrik Heyman och Per-Johan Norbäck och om strukturomvandlingen. Så, för att få ett perspektiv på strukturomvandlingen som vi befinner oss i just nu så tänkte jag ska ge ett lite historiskt och internationellt perspektiv. Den här grafen visar företagsdynamiken i USA under de senaste 30-40 åren. Och intressant och kanske lite överraskande är att vi ser här en ganska stark nedgående trend i nystart eller betydelsen av nya företag i den amerikanska ekonomin. Vi ser att det har minskat både man mäter det som andelen av företagen, andelen av sysselsättningen och andelen av jobbskapandet. Intressant är, om vi går över och tittar på den svenska strukturomvandlingen och dynamiken i det svenska näringslivet. Här ser vi då för det första då att både om man ser på andel företag som är nystartade och ser andelen av sysselsättning i de här nystartade företagen, så ser vi att Sverige ligger på mycket högre nivåer och är mycket mer dynamiskt. Det andra vi ser är att vi ser ingen sån här nedgående trend, utan det har varit stabilt en lång period efter 90-talet i Sverige. Och i vår forskning har vi undersökt vad det här kan bero på. Både USA och Sverige har ju mött ju samma typer av teknologiförändringar i starten av den här digitaliseringen. Och vad vi nu gjorde då, försöker se på skillnader. Och en av de fundamentala skillnaderna var att under 70- och 80-talet så var det svenska näringslivet ett av de mest reglerade näringsliven i hela världen. Till exempel att finansiera nyinträde av företag. Marginalskatterna var ibland uppe på nästan 100%, vilket gjorde att det var väldigt svårt att få en dynamik. Och det där var välkänt, men det var svårt att ändra på det. Så vad som hände då när vi fick den här 90-talskrisen, då, finanskrisen då på 90-talet med bostads- och fastighetsbubblan som sprack, så fanns det liksom förberett en idé om att vi behövde reformera. Och de flesta av er känner säkert till att det var väldigt framgångsrika reformer på makrosidan med en självständig riksbank, budgetsanering och så vidare. Vad vi har gjort i vår forskning är att titta på mikrosidan och sett att de reformerna, menar vi, var extremt viktiga för att förstå den här strukturomvandlingen i det svenska näringslivet. Vi hade avregleringen på produktmarknaden. Skattesystemet blev mer dynamiskt. Utlandsinvesteringar förenklades. Tidigare var det väldigt svårt att både investera utomlands för svenska företag, men också då för utländska företag att investera i Sverige. Vi fick också en mycket mer flexibel arbetsmarknad i det här reformpaketet. Och i vår analys visar vi då att det var några fundamentala ekonomiska mekanismer eller effekter av det här som var väldigt viktiga då för strukturomvandlingen och dess framgång i Sverige. En viktig del som var väldigt viktig var att det blev en nedmontering av de här inträdesbarriärerna. Till exempel så blev det mycket billigare att finansiera nystartade företag och få dem att växa.
Det andra var ju att mer allmänt så blev det en helt annan avkastning på investeringar och utbildning, vilket gjorde att det skapades då en tillväxtmiljö som var väldigt gynnsam. Och vad vi finner då i vår forskning är att, vilket var avgörande då, att de produktiva företagen som hade bra affärsidéer och hade möjlighet att utvecklas kunde göra det nu. Och det kunde de inte tidigare. Så vi ser då mått då på hur de företag som nu tidigare var effektiva hade svårt att växa. Nu ser vi att de tar marknadsandelar mycket snabbare och växer mycket snabbare. Så det liksom skapade en dynamik där de bättre företagen kunde växa och anställa nya och få en helt annan tillväxtekonomi. Vi också såg att det blev en uppdelning där jobben egentligen skapades i unga, små, växande företag. Inte nödvändigtvis väldigt produktiva i början, men väldigt dynamiska. Medan produktivitetsutvecklingen skedde i de här större företagen som nu kunde outsourca och få en möjlighet att fokusera på sin kärnverksamhet. Och det där var en väldigt lyckad kombination då. Detta till att vi fick en avreglering av tjänstesektorn och det blev en motor i företagstillväxt och framförallt i jobbskapandet. Hela det här skapade då ett tillväxtunder, man kan säga att där produktivitet och sysselsättning då ökade mellan 1996 och 2009 i världsklass då. Det är viktigt att förstå i de här processerna då, att det här är liksom flera saker som sker samtidigt. Det var som Schumpeters klassiska creative destruction. Så vi hade då en stor del av produktivitetsökningen sen kommer från att företag slogs ut, de ineffektiva slogs ut i utträde. Samtidigt ser vi att en stor del av produktivitetstillväxten kom ifrån att nya företag kom in och kunde växa och skapa ökat välstånd. Då. Men även då inom det, så att de företag som fanns på marknaden då var tvungna att komma upp på fötterna och kunde då bli mer effektiva. Så vi får liksom ett typiskt exempel på vad Schumpeter menar med en lyckad creative destruction process. Samtidigt ser vi då efter, vad man säger, 2008-krisen så tappade det svenska strukturomvandlingen i det svenska näringslivet fart. Vi kan se till exempel på den här grafen då att en av de sakerna som började hända då var att vi hade fortfarande mycket nystart av företag, men de företagen hade svårt att växa och slogs ut, och vi ser att de siffrorna går upp. Så vi hade mycket inträde men också mycket utträde från marknaderna. Produktivitetstillväxten avtog också avsevärt efter de här kriserna. Och så det leder mig in då på vad vi liksom kan tänka oss om framtiden och den här nya teknologin. Då. Och då får man ju vara i det här läget ödmjuk och säga som Niels Bohr sa, predictions are difficult. Especially regarding the future. Så här är det mer mekanismer och så vidare som vi tror kommer vara viktiga för den strukturomvandling som sker nu och är på väg framåt. Då. Vi har tittat på det här med forskning och vi har identifierat då fyra olika ekonomiska effekter, mekanismer som är unika med den här digitaliseringen och att AI kommer in och machine learning. Och som vi tror är viktiga för att förstå varför vi tror att det kommer att leda till stora produktivitetsvinster. Det första är då att den här nya teknologin då löser informations- och beräkningsproblem på en helt annan nivå än vad man tidigare har sett. Då. Big data, det gör att företagen kan på ett bättre sätt veta vad kunderna efterfrågar. De vet också hur deras processer fungerar på ett bättre sätt. Och det minskar vad man brukar säga variansen och osäkerheten i både efterfrågan och på kostnadssidan. Och är det något som företag tjänar på är att minska den. Och det är stora värden där som uppstår. Vi ser också då att vad vi kallar näringsliv 4.0. Det vill säga att man kan börja koppla upp datorerna mot varandra med att sensorer blir allt billigare. Vi ser att företag till exempel nu kan serva lastbilar i stort sett i realtid. Det vill säga att de har sensorer som känner av om en motor börjar få problem och då kan de fixa den i stort sett när lastbilen rullar, vilket sparar enorma pengar. Då. Så det finns en enorm möjlighet här med den här näringsliv 4.0. Den andra mekanismen som vi tror är viktig är att man kan nu individanpassa varor och tjänster, vilket gör att man kan få småskalig produktion. Man kan använda 3D-skrivare för att skriva ut reservdelar till speciella
olika typer av maskiner som gör att man kan göra det på ett helt annat småskaligt effektivt sätt. Den tredje delen som har varit mindre diskuterad, som jag tror är jätteviktig då, det är att den här nya tekniken gör det möjligt att vad vi ekonomer kallar minska de här adverse selection och moral hazard-problemen. Det vill säga att ett av problemen i ekonomin är att det finns informationsasymmetrier mellan köpare och säljare. Jag som säljare vet mer om produktens kvalitet än vad köparen gör. Kan vi minska de här så kommer det bli mer handel och mer effektiv handel. Till exempel så har det vuxit fram nu sensorer i bilar där man kan följa hur föraren kör. Vilket gör att de som hyr ut de här bilarna kan se om det är föraren som har misskött sig eller om det var bilen det var fel på när någonting händer. Och det gör att försäkringspremierna minskar och att hyra bil blir billigare och så vidare. Så hela det där minskar de här problemen och effektiviserar hela den här handelsprocessen. Intressant är att de har vuxit väldigt starkt. Det världsledande företaget på det här finns i Neapel. Då, så det är lite intressant med stora asymmetriska och mycket lägre försäkringspremier nu på att köra bil i Italien. Fjärde delen är att vi kan nu använda tidigare outnyttjade privata tillgångar och arbetstider. Och det har diskuterats väldigt mycket med Upwork, Airbnb och så vidare. Jag kommer komma in på det lite senare i slutet av presentationen. Okej, okay. Så vad vi menar är också att det finns vissa specifika ekonomiska effekter av den här nya teknologin som ger upphov till ekonomiska problem som vi får fundera över. En sån sak är att det finns nätverkseffekter, det vill säga att the winner takes it all. Om Amazon och Google och så vidare kan ha fler och fler användare så kommer de få en stark ställning. Vilket gör att de här företagen då lyckas monopolisera marknaden och få ut extrema vinster. Och vi ser det där i USA redan och det blir allt starkare effekter i hela världen. Kinesiska företag kommer också. Och det där gör ju att det blir en polarisering, det vill säga att få vinnare tar väldigt stor del av kakan då. Och det i sig är ett stort problem, men så skapar det ju också ineffektiviteter i incitament, utbildning. Om man inte är inne i det här systemet så har man lite att tjäna på att utbilda sig, och det där är något som måste hanteras då. Och vi menar då i vår forskning att ett bra sätt att börja är att fundera på hur man kan öka konkurrensen då, och minska den här marknadsmakten. Det är ett effektivt sätt att lösa fördelningsproblemen samtidigt och höja effektiviteten på marknaden. Typiskt sett här skulle man ju tänka sig att EU skulle kunna stärka sin ställning och ta fram starka konkurrenter till de kinesiska och amerikanska stora nätverksföretagen då, för att förbättra den här konkurrensen. Vi menar också att man ska fokusera på kompetensutveckling. Malin kommer gå in mer på det då. En sak jag vill säga här är att vi ser i forskningen att det är väldigt viktigt med tidig kompetensutveckling, för utbildning bygger på tidigare kunskap, vilket bland annat Nobelpristagare Heckman har jobbat mycket med. Så tidig kompetensutveckling är viktig här. Låt mig också ta sista 5 minuterna och diskutera digitaliseringen eller den automatiseringens roll och coronakrisen. Så en sak som är viktig att komma ihåg då är, när man tittar på effekten här, att den här digitaliseringen var ju helt avgörande för att man kunde bygga upp de här globala värdekedjorna, produktionskedjorna, genom att kunna koordinera produktionen så väl som företagen har gjort. Och det där gav ju har gett enorma produktivitetsvinster i att man kan lägga produktionen där det är det mest ekonomiskt lönsamt och fått det här att flytta på i just in time klimatet då. Nu när vi får då en hälsochock som bryter de här produktionskedjorna så drabbas ju hela systemet, och det kommer att skapa nya problem som vi måste hantera då. Och om jag nu ska ta några stycken som utifrån det här perspektivet med produktionssidan och inte efterfrågesidan då, så ter sig ju viktigt att myndigheter och även företag då funderar på vilka är nyckelleverantörerna i de här kedjorna. Vi kan ju tänka oss att det är vissa företagsprodukter i mellanled som är viktigare än andra, och gäller att identifiera dem och säkerställa att den här typen av produkter och insatsvaror finns. Det handlar också om att bygga upp inhemsk produktion på nyckelområden, inte minst inom sjukvård och läkemedel och sjukvårdsutrustning har vi sett idag betydelsen av det.
Och en tredje sak som jag tror är viktig att poängtera är att vi måste också skydda våra nyckelföretag i den här processen. När de här kriserna kommer så kan framförallt länder som icke-demokratiska länder som inte har samma restriktioner på finansiella sidan eventuellt köpa upp våra nyckelföretag, och vi bör nog se till att skydda dem som är långsiktigt stabila och viktiga för oss. Ytterligare aspekter på digitaliseringen här, den kommer också ha då de här möjligheterna att hjälpa oss att hantera de här hälsochockerna eller hälsosäkra systemet. Jag tror att det är viktigt att komma ihåg då att nu finns det möjligheter att faktiskt ha vad vi kallar flerleverantörssystem. Det vill säga att vi kan ha olika leverantörer i olika regioner, vilket gör att den här värdekedjan blir mindre utsatt, och det är det som sker just nu då. Vi ser också att man flyttar hem då till Sverige eller till Europa olika typer av produktioner som vi inte kunde göra förut med hjälp av det här Internet of Things, 3D-printning och så vidare. Så hela det här kommer och liksom, tekniken kommer hjälpa oss att hantera problemen också, och det gäller att vara i framkant där för att stärka den svenska företagen eller svenska näringslivets konkurrenskraft. Slutligen så vill jag också lyfta en sak som kanske då kan bli ett av de framtida problemen då, att vi kommer se en digitalisering av tjänster i nästa steg. Vi ser ju att vi redan har fått lägre och lägre telekommunikationskostnader. Vi ser halva Sverige jobbar hemma i stort sett. Det enda som är kvar nu mot att konkurrera då på tjänstesektorn är ju språket då. Och vi ser även då att automatiserade översättningar, så lika väl som vi sitter och gör det här nu då, så skulle man kunna sitta utomlands och vara med. Och det är en språkbarriär som finns, men vi kan tänka oss att redovisningstjänster sägs vara 5 gånger så dyra i USA som i Polen. Får vi en översättning där så kommer det sätta en väldig konkurrens på de här sektorerna. Det gör också att det finns enorma produktivitetsvinster här. Men samtidigt så finns det då igen då en risk för förlorade jobb och en lönepress. Och det här kan ju då skapa ytterligare då protektionistiska vindar som vi måste beakta. Och se till att vi kan få med alla på den här möjligheten då. Med vidareutbildning och sånt, och Malin kommer ju ta upp det då. Så med detta så får jag tacka för uppmärksamheten och lämnar över till Eva, tror jag. Tack så mycket för det, Lars. Då ska vi se om vi har fått några frågor från publiken. Finns det någon som vill ställa en fråga specifikt till Lars Persson? Vad menas med tidig kompetensutveckling, det vill säga från grundskolan, undrar Gunilla Torstensson. Det stämmer, så vad Heckman och hans medförfattare tittat på är att väldigt tidig utbildning då, eller framförallt de som inte får en bra grundskola halkar efter, att det finns väldigt starka och vad de kallar dynamiska komplementariteter i utbildningen, och att det där är viktigt att få det rätt från början då. Så det handlar om redan i tidig grundskola då, har stor betydelse. Så satsningar där universitet som forskare tycker jag att universitet är superviktiga, men grundskolan är jätteviktig just av de skälen. Vi ska se om vi har ytterligare frågor från publiken. Det ser vi inte ut att ha just nu, så jag lämnar över till dagens andra forskarpresentation. Det är Malin Gardberg som är PhD i nationalekonomi och forskare här på IFN. Och Malin ska berätta mer om jobben. Och en fråga som genererat många rubriker genom åren. Kommer robotarna att ta över våra jobb? Varsågod Malin. Ja, tack så mycket Eva. Så jag jobbar alltså här som forskare på IFN. Jag har tidigare forskat mer inom makrofrågor, men nu på senare tid så har jag också börjat titta på hur automatisering påverkar det svenska näringslivet. Och det är precis det jag kommer att tala om idag också. Jag kommer att tala om hur automatisering och strukturomvandlingen har påverkat den svenska arbetsmarknaden. Och det här projektet som jag nu kommer att presentera, så det är ett projekt som jag har gjort tillsammans med Lars, men också Fredrik Heyman och Per-Johan Norbeck. Så, om man då börjar med att konstatera att automatisering är ett väldigt brett uttryck. Det är egentligen då när man låter en maskin eller teknik utföra ett arbete.
Så egentligen när vi talar om automatisering idag så talar vi egentligen om datorisering. Det vill säga då när man förenklar manuellt intensiva arbeten med hjälp av datorkraft. Och inom det här datoriseringssegmentet så har vi också artificiell intelligens, det vill säga AI. Så det är bland annat maskininlärning, neurala nätverk, olika röst- och bildigenkänningsverktyg och robotik. Och så. Så vi har då kollat hur det här påverkar den svenska arbetsmarknaden. Men och man kan ju konstatera att det här kommer robotarna då att ta våra jobb. Det är ett väldigt aktuellt tema. Det var bland annat huvudtema på World Economic Forum här förra året. Men egentligen så är det här någonting som tidningen har skrivit om i nästan 100 år. Att redan 1935 så skrev Wall Street Journal att kommer då den tänkande maskinen att ersätta tänkaren. Så. Men den här själva diskussionen går egentligen betydligt längre bak än så. Redan på 1800-talet, då när textilindustrin mekaniserades, så hade vi de så kallade maskinstormarna eller luditerna som bröt sig in i olika textilfabriker och slog sönder vevmaskinerna för de var rädda för att maskinerna ska ta över alla jobb. Och den här diskussionen startade egentligen redan på 1500-talet när William Lee uppfann stickmaskinen som vi ser här till höger. Så det var då drottning Elisabeth den första som faktiskt vägrade ge patent på hela den här maskinen eftersom hon var rädd att det här skulle leda till att stickarna skulle bli arbetslösa och det här skulle leda till uppror och massarbetslöshet. Så den här frågan om huruvida robotarna kommer att ta över våra jobb så är faktiskt en väldigt gammal fråga. Men trots att det är en gammal fråga så har vi nu tagit ett ganska färskt fokus. Vi har fokuserat på det svenska näringslivet över åren 1996 till 2013. Vi har ett representativt sampel på anställda i det svenska näringslivet på ungefär 2 miljoner anställda. Så vi har då både yrkesdata och på individnivå från SCB och vi vet också var de här anställda jobbar, det vill säga vilka företag. Och för att då kunna se hur automatisering har påverkat arbetsmarknaden så måste vi då ha ett automatiseringsmått. Så här har vi då använt oss av Frey & Osborns yrkesranking enligt automatiseringsrisk. Så det här är alltså 2 stycken forskare från Oxford som har då tittat på yrkesbeskrivningarna för en massa olika yrken. Tittat på då krav och olika kännetecken för arbetskraften för de här olika yrkena. Och sen på basen av det här så har de räknat ut sannolikheten då att det här yrket kommer att ersättas av datorer eller robotar inom de kommande 10-20 åren. Så för att ge er en liten bild av då hur det här indexet ser ut så de som har högst risk att få sitt yrke ersatt av datorer så är det bland annat bokförings- och redovisningsassistenter. Fotomodeller, i och med att väldigt mycket kan nu för tiden göras med bildredigeringsprogram. Sen maskinoperatörer, biblioteksassistenter och kassapersonal och så. Medan sen då yrkena med lägst risk är då bland annat lantmästare, präster, olika pedagoger med specialistkompetens, ämbetsmän och politiker. Här är det också värt att tänka på att de flesta yrken består av många olika typer av arbetsuppgifter. Så det är inte nödvändigtvis så att alla arbetsuppgifter inom ett yrke kan ersättas av datorer. Men vi tolkar det här som en risk att då en allt större andel av de här yrkesuppgifterna kan utföras med hjälp av datorer. Så att i framtiden så finns det då en större risk att vi kommer att se betydligt färre anställda inom de här yrkena. Okej. Okay. Så vi hade då data på ungefär 2 miljoner anställda. Vi vet vad för yrke de har och så vet vi också hur stor sannolikhet det här yrket kommer att då ersättas av datorer. Så vi hade då delat in de här anställda i 3 olika grupper. I en grupp för anställda med ett yrke som har en låg risk att ersättas av datorer. Sen en mellanrisk och en hög risk. Så här och så har vi plottat de här över tiden. Så här ser vi då att vi redan har sett att det har pågått en strukturomvandling i det svenska samhället. Vi har sett att det har skett ett skifte från de här högriskyrkena till lågriskyrkena. Så i början av den här tidsperioden så var ungefär
58% av de anställda jobbar i högriskyrken, men den här andelen har nu sjunkit med ungefär 10 procentenheter, medan den istället har ökat i de här lågriskyrkena. Så vi har redan sett en strukturomvandling där man har då bytt från högriskyrken till lågriskyrken. Samtidigt om vi tittar på de här grå kolumnerna här, så det är den totala sysselsättningen. Så ser vi att den totala sysselsättningen har till och med ökat något över den här perioden. Så med andra ord så har vi sett den här strukturomvandlingen där man har bytt från högrisk till lågriskyrken, samtidigt som den totala sysselsättningen till och med har ökat. Så på basen av den här bilden så finns det åtminstone ingen som tyder på att robotarna ska ta över alla jobb, åtminstone för tillfället. Det finns dock stora regionala skillnader. Den här grafen kommer från då Lars Persson och Fredrik Heymans forskning som tittar på regionala skillnader. Vi ser att i landsbygdsregionerna så är den genomsnittliga automatiseringsrisken bland de anställda betydligt högre än i storstadsregionerna, som den här röda kurvan här nere. Och så kan vi också notera att den här automatiseringsrisken bland anställda i storstadsregionerna, så den har sjunkit betydligt snabbare än vad den har gjort i landsbygdsregionerna. Så det här kan bland annat bero på att då i storstadsregionerna så har företagen lättare att automatisera på grund av att de har lättare att hitta kompetent arbetskraft och det finns andra agglomereringseffekter. Men sen då på landsbygdsregionen så har företagen svårare att hitta kompetent arbetskraft och även de anställda har också då svårare att hitta alternativa jobb ifall de känner att de inte är så relevanta längre på arbetsplatsen. Så det finns dock stora regionala skillnader. Sen har vi tittat på hur den här, om vi ser ett spår av den här strukturomvandlingen också inom företagen. Det kan ju hända att det är bara då så att nya låg automatiseringsriskyrken skapas i nya företag. Men så här har vi då tittat på andelen låg-, mellan- och högrisk anställda inom företag. Och så har vi tittat på hur den här sysselsättningsandelen då har utvecklat sig inom företagen. Så här på vänster sida så ser vi då att det funnits en positiv trend i anställda inom lågriskyrken också inom företag. Så inom företagen så har då anställda med lågrisk ökat sin sysselsättningsandel med nästan 5%. Och sen hade då den sjunkit på samma sätt då sen i mellan- och högriskyrken. Så har vi också tittat på hur löneandelen inom företagen har utvecklats. Att hur stor del av lönekakan får då de i låg versus mellan versus högrisk nu jämfört med tidigare. Så här har vi sett att vi har sett en betydligt större uppåttrend i löneandelar hos anställda inom lågrisk yrken än om man tittar på sysselsättningsandelarna. Så att det vill säga, nu för tiden så finns det betydligt flera anställda inom lågrisk yrken och de tar hem en betydligt större andel av lönekakan nu också än tidigare. Så det här tolkar vi som att det finns en risk för att automatiseringen också kommer att leda till ökade löneskillnader mellan yrken som har då en hög versus låg automatiseringssannolikhet. Sen har vi tittat på lite faktorer som påverkar hur man påverkas av den här automatiseringsrisken. Så jag börjar med att titta på sambandet mellan utbildning och automatiseringsrisk. Så här till vänster har vi då genomsnittlig utbildning här på y-axeln och automatiseringsrisk på x-axeln. Så vi ser att det finns ett negativt samband mellan då, automatiseringsrisk och genomsnittlig utbildning för de olika yrkena. Så att om du har en högre utbildning så har du generellt sett en lägre automatiseringsrisk. Om vi sen tittar på hur sysselsättningsandelarna i de här olika yrkena har förändrats, så kan vi då notera att i yrken med då hög automatiseringssannolikhet som kräver en låg utbildningsnivå, så har vi sett en väldigt stor minskning i sysselsättningsandelar. Och istället så har vi sett en ganska stor ökning i sysselsättningsandelar i yrken som kräver en hög utbildningsnivå,
men har en låg automatiseringssannolikhet. Så vi tolkar det här som det att utbildning minskar risken för att drabbas negativt av automatisering. Och då från ett policyperspektiv så ser vi det då som väldigt viktigt att man då har möjligheten att både omutbilda sig eller satsa på fortsatt kompetensutveckling också inom karriären för att då minska risken att drabbas negativt av automatisering. Så har vi också kollat lite på sambandet mellan lönenivå och automatiseringsrisk. Så här ser vi då en ganska svag, ett svagt negativt samband mellan yrken som har en hög genomsnittlig lön och sen då automatiseringsrisk. Men man kan ändå inte konstatera att en hög lön tar och skyddar mot att bli negativt påverkad av automatisering eftersom sysselsättningsandelarna har sjunkit i alla högriskyrken oberoende av lönenivån. Så utbildning skyddar mot att drabbas av automatisering, men hög lön gör det inte. Till sist har vi också tittat lite på sambandet mellan då genomsnittlig ålder för olika yrken och automatiseringsrisk. Och här ser vi ett svagt negativt samband mellan då genomsnittlig ålder och automatiseringsrisk. Men här i den här grafen här uppe i det här högra hörnet så ser vi ändå att det finns ganska många yrken där den genomsnittliga åldern är ganska hög och automatiseringsrisken är väldigt hög. Och ganska många av de här anställda inom de här yrkena kommer då högst antagligen ha gått i pension om 10-20 år då när de här, en stor del av de här yrkena då riskerar att försvinna på grund av automatisering. Så vi ser det här som ett tecken på att då befolkningens åldrande också kan ta och dämpa den här potentiella negativa effekten på arbetsmarknaden då. Och sist tänkte jag då kort säga någonting om försöka se något positivt med den här coronakrisen och hur det kan då påverka digitaliseringen. Vi ser att det finns potential för att den här coronakrisen skulle kunna ha en tvåsidig effekt på ekonomin. För det första så på kort sikt så ser vi att det här kan försnabba digitaliseringen av företag. Att nu i och med krisen så har många företag tvingats hitta digitala lösningar och både för anställda men också för kunderna, och kunderna har tvingats acceptera de här digitala lösningarna. Men så ser vi också att det här riskerar att öka klyftorna då mellan digitalt smidiga företag och sen och också anställda och sen då mellan företag som inte är så duktiga på att använda det här. På lång sikt så tror jag att det här kommer att leda till att många företag tvingas fundera på hur man kan effektivera sig ytterligare för att sen då komma ur den här krisen. Och ett sätt att göra det på är i sådana fall att automatisera. Och speciellt eftersom ganska många företag redan har avskedat en mycket personal, så då kan det för företagen vara ett, ses som ett attraktivt alternativ att sen då skala upp produktionen igen med hjälp av maskiner. Men sen så finns det också risken att de många långsiktiga investeringar i automatisering skjuts upp på grund av coronakrisen, på grund av att man i sådana fall måste spara. Så jag ser det här som en risk för att det här ökar klyftorna mellan företagen som då lyckas utnyttja digitaliseringen och automatiseringen på ett positivt sätt och sen mellan de som inte lyckas göra det. Så, slutligen då ska jag bara konstatera att då har vi då konstaterat att då Sveriges näringsliv så genomgår redan nu en digitaliseringsdriven strukturomvandling. Vi har då sett att den här sysselsättningen har minskat inom högriskyrken och så har den ökat inom lågriskyrken. Det här har vi sett både i hela det svenska samhället men också inom företag. Men då det finns väldigt stora regionala skillnader. Alla påverkas inte lika av den här strukturomvandlingen. Och utbildningen minskar då risken för att ersättas av datorer. Så det här, vi ser det här som ett tecken på att det är väldigt viktigt att liksom utbilda sig både då innan man kommer ut i arbetslivet men sen också även i arbetslivet. Att utbildning mitt i karriären kan också minska risken att drabbas negativt. Ja, skulle säga tack för mig.
Tack så mycket, Malin. Vi ska alldeles strax gå vidare och prata om de här frågorna i ett panelsamtal. Men vi har fått några publikfrågor. Några som också hängde kvar från Lars Perssons presentation. Så jag ska se om både Malin och Lars möjligen kan svara på denna fråga. Jag läser innantill från skärmen här. En fortsättning på frågan om kompetensutveckling i grundskolan. Vilken typ av kunskap anses viktig att lära ut redan under grundskolan? Nej, här skulle jag kunna svara att det är ju, man kan tala om så här digital litteraritet. Det är viktigt då att man redan i tidig ålder förstår då, eller i grundskolan redan också lär sig grunden i att koda, förstå olika datorsystem och så. Skulle vara en del av den processen. Vi har också fått en fråga till Lars Persson. I vilken grad bör konkurrenslagstiftningen som i Tyskland även väga in datamarknaden inom citationstecken? I grunden så tror jag att det är extremt viktigt att ta hänsyn till hur den globala konkurrensen ser ut på olika marknader. Om man pratar om datamarknaden så måste man då se det som en stor världsmarknad, och då kan det vara så att man ska vara mer positivt inställd till att tillåta Europa bygga upp större nätverksföretag. Sen vet jag inte om frågan också var frågan vad man kallar privacy-frågor i data, hur man ska liksom beakta personlig integritet och så vidare. Och där är något forskningsprojekt som vi nu har startat upp, så jag tror att det finns två delar där, och det ena är med den här nätverkskonkurrensen på världsmarknaden, det andra är hur man ska behandla data då. Och jag tror att man, så korta svaret att man bör beakta det. Sen är det svårare exakt hur man ska göra det, och framförallt det här med personlig integritet i ett nytt forskningsfält. Och så har vi fått ytterligare en publikfråga till både Lars och Malin. Det livslånga lärandet som är en utmaning att få till i praktiken, kan effekterna av covid-19 även driva på den utvecklingen? Ja, vad säger ni, Lars och Malin? Ja, jag skulle säga att det tror jag nog. Speciellt för tillfället så är det många som nu tvingas då lära sig hur man då sköter många ärenden digitalt och hur man jobbar hemifrån. Hur man har seminarier i Zoom och hur man då kopplar upp sig och gör sina dokument tillgängliga för sina kollegor och allt sånt. Så jag tror att det definitivt har tvingat många, både liksom anställda men också kunder, till att då, använda de här lösningarna. Tack. Vi ska gå vidare med en paneldiskussion, för digitalisering är ju en av nycklarna till att skapa mer produktiva företag, vilket också leder till att företagen blir mer konkurrenskraftiga. Så vilka policyåtgärder krävs för att Sverige inte ska halka efter? Ja, till vår hjälp har vi då, som jag nämnt tidigare, Irene Ek, ansvarig för tillväxtanalys, digitaliserings- och AI-portfölj och digitaliseringspolitisk analytiker vid OECD i Paris, tillika programledare på IKT-avdelningen på Vinnova, och också Åsa Zetterberg, förbundsdirektör för IT- och telekomföretagen, tidigare Chief Digital Officer för regeringen och sektionschef på avdelningen för digitalisering på Sveriges kommuner och landsting, numera Sveriges kommuner och regioner. Även här kan ni ställa frågor, och då vill jag flika in att ni som specifikt vill ställa en fråga till Åsa Zetterberg får passa på att göra det under första delen av vårt samtal. Hon måste nämligen skynda sig iväg till ett annat seminarium om digitalisering som börjar klockan 2. Men jag tänkte börja med det som Malin Gardberg pratade om, nämligen de stora regionala skillnaderna gällande hur långt digitaliseringen har kommit. Irene Ek, ni på Tillväxtanalys har ju också gjort undersökningar som visar på stora skillnader. Hur skulle du vilja kommentera de här skillnaderna som vi ser gällande Sverige? Jag tycker det är jättebra att vi får mer kunskap om de regionala skillnaderna. Och det är jättespännande att följa den här forskningen. Och vi har ju gjort egna digitala mognadsberäkningar där vi också ser att storstadsregionerna ligger längre fram
och landsbygdsregionerna ligger lite längre bak. Och då blir det väldigt intressant också från politiskt håll att titta på, ska vi stödja spets och bredd, vilket vi gör idag. Det finns en del stöd till spetsen, ofta via Vinnova. Och så finns det en del stöd till bredden som kommer via bland annat Tillväxtverket. Vi såg Gunilla här hade en fråga tidigare från Tillväxtverket. Man känner igen aktörerna vid det här laget. Så, och då är det också intressant, någonting som vi ställde oss en fråga om när vi mappade de här stöden. Det var, ska vi fundera över om vi ska paketera kunskap från de projekten som adresserar företagen som ligger på fronten och i spetsen och kunna sprida till de företag som ligger lite längre bak och kanske i början av sin digitaliseringsresa. Det är någonting vi kanske måste fundera på, och då är det i sådana fall två olika organisationer i Sverige som har de här stöden. Så det var en fråga vi ställde oss i en av de här rapporterna, för vi har regioner som ligger längre fram. Och sen har vi regioner som ligger lite efter, och då kanske man kan lära ut av varandra där också, för kunskapsöverspillning. Det är ju någonting som adresseras i litteraturen också. Och då gäller det att vi får med oss hela Sverige. Och då kan det här vara en intressant fråga, och det kan säkert, Åsa kan ju mycket mer som prata med företagen hela dagarna där också, och kunna matcha deras behov. Ja, ska vi vända oss till Åsa? Vad görs idag för att matcha företagens behov beroende på var i landet man har sitt företag? Ja, det pågår säkert väldigt mycket. Det är svårt att ge något enkelt svar på det. Jag skulle egentligen, först vill jag i alla fall börja med att säga till både Malin och Lars och till det här initiativet att vi behöver också ha väldigt mycket ut av kunskap och forskning på det här området. Och Irene har också varit en av de som har byggt upp det. Så att annars kan vi också spekulera, och ibland behöver vi göra det för att ändå ha någon idé och en tanke. Jag tror att när det gäller regionala skillnader och så vidare, så får vi, å ena sidan kan det finnas en koncentration av kompetens och driv och som smittar och som sprider och hjälper oss framåt. Och det kan vara så väl när det gäller, jag har jobbat en del i offentlig sektor tidigare, att den regionala koncentrationen av, det kan vara ambitioner också i ledarskapet och koncentrationen av kompetens som ofta har att göra med också att det finns företag som besitter vissa kompetensnav och så vidare. Vi smittar ofta till varandra på olika sätt och vis, där vi kan se att storstadsregionerna smittar även till det offentliga mellan det privata och vice versa. Och i en liksom värld av idag där vi egentligen inte borde ha så regionala skillnader, där vi egentligen är uppkopplade, där vi egentligen kan skala delar på ett helt annat sätt, inte bara i Sverige utan globalt, så är det ju intressant, det Irene påpekar också, hur kan vi överbrygga det och hur kan vi lära oss mer kring det? Sen är väl frågan också att, och det behöver inte vara i regionala skillnader, men är det någonting som gör den här konkurrensdrivet, mycket har ju hänt den senaste tiden till kopplat till coronakrisen, för att vi faktiskt har en angelägenhetsgrad av att göra för att vi måste. Befinner du dig i en väldigt stark konkurrens, jag säger inte att den alltid ligger i storstadsregioner eller annat, men har du en press på dig, som många stora delar av näringslivet har idag, då måste du ställa om och ta till de bästa verktyg. I coronakrisen har det varit helt givet för både det offentliga och det privata att ta till de verktyg som finns. Men det är inte givet att det har varit så i alla delar av näringslivet hittills. Och i Tillväxtverkets rapporter kring digital mognad så har vi sett branscher som ligger mer före och några som ligger lite mer efter. Och de har ju också koncentrerats till olika regioner emellanåt också. Men om jag vänder mig till alla er i panelen då. Ni har pratat om vad man kan göra, men vad görs idag för att minska de här regionala skillnaderna? Ja, regeringens största satsning i den första handlingsplanen för Industri 4.0, det är ju digitaliseringslyftet till exempel, som Tillväxtverket har. Och då har man följt upp det med något som heter robotlyftet också. Så man har en hel portfölj med stöd som olika aktörer lanserar. Det gäller också att man funderar på hur de här stöden fungerar ihop. Och sen kanske det är så att man inte alltid måste lansera ett nytt stöd. Man kanske kan fundera om man har ett stöd som redan finns som fungerar riktigt bra. Då kanske man kan skala upp det istället. Så då är det bra att förstå vad är det som fungerar idag och vad är det vi behöver tweaka så att det blir lite bättre. För det här är ju jättesvåra grejer. Om jag ställer en mer generell fråga och börjar med dig, Åsa Zetterberg. Vad skulle du säga är den största utmaningen generellt gällande Sveriges digitaliseringsgrad idag?
Ja, det skulle jag säga det som jag tror har varit väldigt gynnsamt för Sverige när vi tittar tillbaka, så har det varit att vi som individer har hängt med i en utveckling för att vara relevanta för en arbetsmarknad och för den värld som vi går till möte. Så det har gjort att vi har kunnat ta olika språng. Att Sverige har klarat sig så bra i coronakrisen, givet omställningen, har hängt väldigt mycket på att vi ändå har en hyggligt digitalt kompetent befolkning. Vi har haft en digital sektor som har mött efterfrågan och en hyggligt bra också offentlig sektor som hade en viss mognad. Ska Sverige klara sig ur krisen och göra det som också Lars pekade på, att vi kanske kan använda det här för att göra ytterligare språng i produktivitet och i de nya framgångsrika företagen, så kommer det handla väldigt mycket om att vi har rätt kompetens för framtiden, för de framtida jobben och för faktiskt ett konkurrenskraftigt näringsliv. Så jag vill nog se det som att i det här läget där vi just nu befinner oss, som ändå är en historisk kris, så kommer det handla väldigt mycket om strukturomvandling som injiceras i kompetenssatsningar, tror jag. Vi har också fortfarande kvar väldigt mycket jobb i att människor på lika villkor ska kunna vara uppkopplade, använda digitala verktyg. Och det är också en förklaring till regionala skillnader. Det är fortfarande så att en väldigt stor andel av människor som bor i landsbygden har inte tillgång till snabba uppkopplingar. Industrier har inte det, företag har inte det. Och då är det inte heller så lätt att lita på att de har en robust uppkoppling. Så bredbandsutbyggnaden måste fortsätta och där måste samhället hjälpa till, så att det är i princip också en demokratifråga, skulle jag säga. Utöver det så tror jag att vi behöver ett ledarskap som också säger till oss att det här är vägen framåt. Vi kan inte bara måla upp räddhågsna bilder om att jobben försvinner, robotarna tar oss och att det är allt elände i världen. För enligt OECD så ligger under perioden 2006 till 2016 så ligger 60% av de nya jobben i de IT-intensiva sektorerna. Så vart ska vi röra oss om inte mot de nya jobben, de nya kompetenserna, och där ska investeringarna vara? Vad säger du, finns det en samsyn i Sverige då mellan företag, politiker, myndigheter, forskare kring vad som behöver göras för att åstadkomma detta? Jag kan tycka, jag har jobbat med de här frågorna under tiden, att viss samsyn finns, många förslag finns, allt är inte rocket science, men det handlar ju också om att man ska göra. Och är det något vi har visat i krisen så gör vi saker. Vi vet egentligen vad vi ska göra. Det finns egentligen både tekniska lösningar som vi kan använda för vården, för skolan, för att kunna jobba hemma, för att effektivisera vår produktivitet i industri och i tjänstesektorn till exempel. Men det ska ju också vara en anledning till att vi gör det. Lite den där blåslampan att få till det. Så att viss samstämmighet tror jag. Men det finns också ökad sprängkraft, tror jag, som vi kanske inte tidigare sett i att det finns politik även i digitaliseringsresan. Vad är det vi värderar och vad är det vi faktiskt känner att vi utmanar? Och förändring och utveckling är aldrig lätt. Så att det finns också ett, ja, man har olika perspektiv på vad som är framgången framåt och vad som är den värld vi vill välkomna och bidra till. Vi har fått två ytterligare publikfrågor. Vi ska se, den ena har vi här från Torbjörn Fredriksson. Som Lars noterade dominerar USA och Kina i hög grad olika delar av den digitala ekonomin. Vilken roll skulle ni vilja se EU spela mot den bakgrunden? Och vad bör Sverige driva inom EU inom detta område? Vem vill besvara, Lars? Jag kan följa upp lite på det temat då som jag tog upp där. Det är ganska uppenbart att i de här nätverksindustrierna, då, digitala industrierna, så ligger Europa efter. Och där tror jag att man kan utifrån ett ekonomiskt perspektiv verkligen då fundera på att det finns vad vi kallar marknadsmisslyckande och regleringsmisslyckande på EU-nivå. Att förenkla de här reglerna, att driva upp och växa företag. Och för att konkurrera med de här superstjärnorna tror jag är enormt viktigt. Och där tror jag all sån typ av, så att säga, harmonisering av olika regelverk, både då för hur man driver företag, bokföringsregler, allting sånt underlättar. För det är liksom där som USA och Kina har haft en väldigt stor fördel, att de kunde växa sina företag väldigt snabbt. Då. Uppköpsregler, många av de här företagen som blir världsledande gör uppköpsresor.
svenska företag gör det väldigt snabbt i Sverige, men vi ska kunna göra det inom EU. Så hela det här regelverkets harmonisering är helt avgörande där, tror jag. Även då finansieringen av de här företagen tror jag vi ligger efter. Och där liksom att hitta den här kapitalmarknaden som EU nu jobbar med, att vi ska liksom få lite mer stora pengar. För i slutändan när de här stora investeringarna ska till, så räcker det inte de riskkapitalisterna som finns i de enskilda länderna. Så jag tror att det är några av de sakerna som är uppenbart man då kan jobba med i de här frågorna. Vi har fått ytterligare en publikfråga från Malin Pauls Hansson. Tycker ni att det skulle behövas ett riktat krispaket till offentlig och privat sektor med syfte att stärka digital infrastruktur under rådande coronakris och på så vis påskynda den digitala omställningen? Ja, jag kan väl säga här att från IT-telekomföretagen så ser vi att det brister idag vad gäller digitala infrastrukturen, och det är både för att klara den näringslivets digitala strukturomvandling, men också när det gäller den offentliga sektorn. Den offentliga sektorn behöver ha väldigt mycket mer hjälp och investering än vad det som kallas den mjuka infrastrukturen. Det handlar mycket om att vi ska kunna utvisa data och information på ett säkert sätt. Och det är inte minst viktigt för att man ska kunna samspela med privata företag och att näringslivet kan vara en del av den offentliga apparaten. Och inte minst i coronakrisen så behöver offentlig sektor upprätthålla sin efterfrågan. För det vi börjar se nu, det är att också de upphandlingsplaner som offentlig sektor har lagt och myndigheter, kommunerna, att man börjar bli lite varsam med det. Och det kan man ju förstå i en kris. Men då spär vi egentligen på den kris vi står i, att inte offentlig sektor upprätthåller sin efterfrågan, efterfrågar tjänster från såväl den digitala sektorn som andra aktörer. Och vi behöver det smörjmedlet nu. Så olika typer, vi har föreslagit från IT-telekomföretagen ett åtgärdspaket, ett omställningspaket, där det behövs mer än digital infrastruktursatsningar, mycket av kompetenssatsningar, men också omställningen, att växla över omställningen, inte bara för att nu klara av att jobba hemma eller videomöten i skolan eller vården, utan på riktigt att vara på intelligensen. Vi ska gå vidare och prata om utbildning, något som vi var inne på tidigare under både Lars och Malins presentationer, och prata om de olika utbildningsinsatser som krävs genom livet för att man ska vara relevant. Åsa Zetterberg, jag kastar iväg frågan till dig eftersom du strax ska iväg. Ni har ju ett väldigt konkret förslag från IT- och telekomföretagen på en slags, ja, ska vi kalla det för utbildningspeng? Berätta. Jo, men det är föranlett av att vi ser ju, och det tror jag vi alla märker på olika sätt, att vi över livet behöver tillförskansa oss nya kunskaper, och det kommer handla väldigt mycket om det som du behöver lära dig för att använda ny teknologi och digitalisering oavsett var du befinner dig, inte bara för att vara relevant för att jobba inom den digitala sektorn. Så vi tror på att det nu är läge för vår tids PC-reform. Vi gjorde ju en PC-reform i slutet på 90-talet, och den har gynnat Sverige väldigt väl. Vi är ju ett av världens mest innovativa länder. Vi har varit tidigt ute när det gäller digitaliseringen, även om andra länder nu kom i fatt. Då handlade det om verktyg i var kvinnas och mans hand, inte bara de som jobbade på kontor. Men nu handlar vår tids PC-reform det om att vi ska kunna växla upp våra kompetenser över livet. Så vi tror att det är rätt läge nu i den här coronakrisen också att lansera något som vi kallar en techcheck. Skulle kunna ses som ett rutavdrag, ett friskvårdsbidrag som individen själv äger för att kunna ta sig vidare mot de framtida jobben. Och vi vet dessutom att 1 miljon av svenskarna är intresserade av att jobba inom digitalisering och IT. Och vi vet också att vi från sektorn efterfrågar väldigt mycket av personal, även om läget nu är väldigt specifikt. Men i tidigare kriser, när vi håller på att återhämta oss, så boostar ofta efterfrågan av ökad användning av digitala verktyg för ökad produktivitet, kundanpassning, konkurrenskraft och innovationskraft. Så att läget är nu bra att göra en insats som stärker individen, och det tror vi skulle gynna Sverige som helhet. Irene Ek, vad säger du? Vilken typ av utbildningsinsatser skulle behöva göras? Ja, vi har ju funderat lite på det, så vi gjorde en framsyn med hjälp av 30 experter. Så tittar vi lite på hur tror man jobben och arbetsuppgifterna kommer se ut om 10 år och vad behöver man för kompetens. Och då sa de att deras estimering
är att man behöver generell digital kompetens så att alla anställda i alla företag kan använda de digitala verktygen. Och det är jätteviktigt, det märker vi nu också. Det gäller alla anställda. Och det behovet blir ju då väldigt stort i och med att det omfattar hela näringslivet. Dessutom behöver vi den här tekniska specialistkompetensen att kunna utveckla den nya tekniken. Och då har ni redan varit inne på det. Regeringen har tydliga politiska mål om att vi ska både utveckla och använda AI till exempel. Och när det gäller teknikutveckling på AI, då vet vi allihopa att då krävs det kritisk massa. Och de andra länderna som ligger långt framme här, de ligger inte i Europa. De satsar stenhårt. Så det är viktiga frågor. Definitivt. Och kopplat mycket nära till Sveriges fortsatta konkurrenskraft. Åsa Zetterberg, du som företräder då just IT- och telekomföretagen, vad tycker du att ni har för förutsättningar att kunna driva den här utvecklingen i Sverige? Ja du, jag tycker att vi kan nog se den tid vi står i nu. Det är därför det är viktigt med röster från er också från forskarhåll att lyfta fram behovet både av vad gäller investeringar, kompetens eller vad vi styr mot framåt. Vad kommer gynna Sverige? Så att utifrån mitt perspektiv så pratar vi inte bara om branschspecifika frågor utan vi pratar om Sveriges utveckling. Och på det sätt där vi står nu så tror jag att det finns ett annat vad ska man säga, förståelse för det. Och vi står i ett momentum där vi behöver samla oss allihopa med de bästa av förslag för framtiden. Och jag är övertygad om att det kommer handla väldigt mycket om att vi tar vara på digitalisering på ett klokt, hållbart och bra sätt. Såväl för att klara klimatanpassningen som att vi ska faktiskt klara framtidens arbetsmarknad, välfärden och så vidare. Så att jag tror att vi är många just nu, det är inte bara vi från branschen som förstår värdet av att vi faktiskt stärker Sverige och rustar Sverige. Och varför ska vi inte passa på, även om det är kris, att lägga investeringarna för framtiden? Det är just nu de behövs som mest. Jag kan fylla i det med lite ny forskning som stödjer det ni säger. Att vi pratar mycket om de här superstarföretagen då som blir världsledande. Men vad vi har sett nu, vi har tittat på var har produktivitetsökningarna i de här nya yrkena som kommer och hur de utsätts, används då med ny teknik. Så ser vi faktiskt att de företag som har väldigt många anställda och de här riskyrkena och framförallt då de som har låg utbildning. Det är de som de senaste 5-10 åren som har höjt produktiviteten mest. Och det skulle liksom stödja det här. Det finns en stor diskussion i Europa varför Europa halkar efter. Och det är att vi har väldigt många företag i Europa som har väldigt låg produktivitet som hänger kvar. Då. Men vad vi har sett då i Sverige så verkar det finnas då att den här digitaliseringen, automatiseringen sker då bland vad vi kallar då laggardföretagen. Och det är en förklaring varför Sverige ändå har klarat sig ganska bra. Och vår bedömning är att satsningar där och lyfta dem, de är så pass många så liksom gynnar Sverige väldigt mycket. Så det skulle stödja den här idén att vi måste få utbildningen väldigt brett och att den faktiskt, det behöver inte vara superföretagen då, utan kan vi få med alla då så får vi en helt annan utväxling på de investeringarna då. Man får helt enkelt en högre generell nivå, är det så vi ska förstå det. Ja. Nu viftar Åsa Zetterberg här och klockan närmar sig 2. Vi tackar dig så mycket för att du var med och önskar dig lycka till på nästa seminarium. Jag tänkte att vi andra fortsätter med att prata lite mer om hur den här utvecklingen påverkas av coronakrisen. Vi har ju varit inne på det att coronakrisen nästan blivit som en katalysator för den här utvecklingen och skyndar på struktur. Omvandlingen. Men Lars Persson, kan det också finnas en risk för att vi blir mer protektionistiska? Ja, det är uppenbart då som vi ser på i media och så vidare så är det ju så att hur ska jag säga, vi drabbas ju av saker utifrån och det skrämmer ju folk i allmänhet. Och det är klart att när man ser nu att företagen är känsliga för leveranser från utlandet så tänker många då att vi borde ha all produktion hemma och flytta hem allting. Och jag tror att det där är en farlig diskussion. Jag tror att man måste vara väldigt noggrann med vad som ska flyttas hem och säkerställa det som vi verkligen behöver. Då. Men däremot så tror jag mer då på att man använder den här nya tekniken på som vi kallar de här flerleverantörssystemen, att man säkrar upp leveranskedjan så vi fortfarande kan dra nytta av globaliseringen. Och där är det väldigt viktigt att snabbt
visa då att näringslivet kan ställa om och säkerställa de här viktiga delarna, och politikerna bestämmer sig vilka delar som är viktiga att ha då i läkemedel, utrustning och så vidare. Men att vi sen då inte fastnar i att flytta hem för mycket produktion, för vi har ju sett vilka otroliga produktivitetsökningar vi har haft genom att kunna då utlokalisera. Så jag tror att det är en väldigt viktig balans nu att snabbt då ställa om på rätt saker, men inte i ett överdrivet perspektiv. Irene Ek, vad tror du om den här omställningen? Kommer den leda till att vi blir mer protektionistiska, eller är det en tillfällig dipp i utvecklingen så att säga? Ja, det är ju väldigt svårt att förutsäga. Det är ju mycket stor osäkerhet nu. Och det gör ju att just det här med att dela data blir ju väldigt, väldigt viktigt också. I USA, jag har tittat lite på, då hade man ju 29 000 forskningsartiklar till exempel på corona. Och de har gjort dem tillgängliga så AI-forskare kan använda maskininlärningsmetoder för att gå igenom den här forskningen. Och mappa viruset, hur det ser ut och konsekvenser och så vidare. Och det är någonting som är viktigt. Och där kommer de här nya teknologierna också in. I Sydkorea till exempel så mappade man ju viruset med hjälp av AI. Och då tog det 2 veckor istället för 3 månader, hävdade det här företaget. Och så kunde man få ut ett test som man kunde testa. Och då har man testat 200 000 personer där med det där testet. Så alltså här kan ju nya teknologier hjälpa till också. Och då håller jag ju självklart koll på och har konkreta exempel. Så en typ internationell scanning på AI-området vad det gäller corona. Så det håller jag ju, det ingår ju i mitt jobb också att hålla koll på det. Och då tittar jag ju inte bara i EU, utan jag tittar internationellt. Och om vi fortsätter prata om AI, jag vänder mig till alla tre nu. Tror ni att AI också kan hjälpa oss att skapa hälsoschocksäkra globala produktionskedjor efter coronakrisen? Precis som Lars också har konstaterat tidigare, att om man då kan identifiera de här nyckelleverantörerna, och sen så kan man då se till att man har en viss del av nyckelproduktionen också i sitt egna land, så då kan man ju se till att de här produktionskedjorna också i framtiden är corona-säkra eller pandemisäkra, eller liksom, ifall det händer någon annan typ av kris. Så att definitivt. Lars Persson, du var också inne på 90-talet, precis som Åsa Zetterberg var. Hon pratade om PC-reformen, du pratade om mikroreformer. Irene Ek, vad säger du om de mikroreformer som Lars forskning visar var så viktiga för hur vi återhämtade oss efter 90-talskrisen? Kan liknande reformer behövas idag? Ja, alltså det är ju jätteintressant. Någonting som vi också kan notera idag, och någonting som jag får mycket frågor från internationellt, det är ju det att vi stängde inte ner hårt, utan vi stängde ner mycket på frivillig basis. Med hjälp av information ger Folkhälsoinstitutet vägledning till individerna. Så vi har inte stängt ner med lagar och regler som många andra har gjort, utan vi har stängt ner mycket på frivillig basis. Motsvarande som Sverige gjorde under oljekrisen. Och då har jag diskuterat det med professor Evert Weding också, den här styrmedelsmixen. Och det gör att vi är kanske lite bättre, förhoppningsvis bättre positionerade nu när vi ska öppna upp. För vi har aldrig riktigt hårt stängt ner. Och det är ju någonting som gör att vår ekonomi inte har stannat av riktigt så hårt som kanske många andra ekonomier har gjort. Och vad det gäller AI så vet jag att australiensiska forskare diskuterar det just. Att man använder AI för att kunna mappa risker i värdekedjorna och kunna hålla koll på till exempel individer i detaljhandeln. Om det finns individer, medborgare som börjar hamstra till exempel, så håller man lite koll på det. Och det är så otroligt mycket data, så då gäller det att ha koll på vad alla konsumenterna köper till exempel på de stora dagligvaruhandlarna. Och de är väldigt duktiga på det. De samlar in data vad alla köper i butiken och håller väldigt bra koll på det med hjälp av stora dataanalyser. Så här kommer den nya tekniken in också. Och där tror jag att det blir mer diskussioner kring att öppna upp ekonomin nu. Och där kommer digitaliseringen in och är jätteviktig. Och då gäller de här generella reformerna som är väldigt intressanta, men också specifika
agerande som vi har haft i krisen som kan göra att vi kan ha lite enklare. Men vi var inne på det tidigare, vi kan också, företagen kan också använda tid nu till att vässa sig så att man står riktigt konkurrenskraftig när ekonomin sen börjar dra igång. Och det är ju en möjlighet man måste ta vara på. Och det är någonting som OECD också diskuterar i sitt arbete framåt. Innovation kopplat till frigjord tid. Så hur konkret ska företagen agera förutom genom innovationer? Ja, alltså sen måste man ju tänka på att för att ny teknik ska vara produktivitetshöjande så måste det koppla till affärsnytta i företagen. Och det är upp till varje enskilt företag. Så det är ingenting man kan säga generellt. Vissa sektorer ligger längre fram och mer digitalt mogna än andra. Men det där är någonting som man måste ha respekt för, att det där är verkligen inte enkelt. Så bara för att det är företag som har mest ny teknik behöver inte nödvändigtvis vara det som är mest digitalt mogen. Det säger ju också forskningen. Det handlar om att koppla det till affärsnytta. Och det brukar jag prata mycket med IT- och telekomföretagen också om. Och vi har idag pratat mycket om utbildningsinsatser. Vi har pratat om hur Sverige ska stärka sin konkurrenskraft genom digitalisering. Och tiden börjar lida mot sitt slut, men jag skulle vilja be er alla tre då om ett sista medskick. Om ni får göra ett medskick till policymakare och beslutsfattare gällande hur Sverige ska vässa sin konkurrenskraft ytterligare med hjälp av digitalisering. Vad säger ni då? Jag börjar med dig, Irene Ek. Ja, vi har ju tittat specifikt nu på digital kompetens i 2 år. Och då är det viktigt att man ser att digitala kompetensen, det är teknisk specialistkompetens. Men det är också mycket viktigt, och behovet är större till och med, utav generell digital kompetens. Och sen behövs icke-tekniska kompletterande kompetenser. För vissa saker är maskiner bra på, andra saker är människor bra på. Människor är bra på till exempel kommunikation, kreativitet, det krävs digitalt ledarskap. Människor måste kunna jobba tillsammans med maskiner så att man tar vara på varandras starka sidor. Så det är någonting som vi skickar med. Malin Gardberg. Ja, jag ska också fortsätta på den här utbildningslinjen. I alla fall då att man har förstått så många företag just säger att en av de största flaskhalsarna till automatisering är då bristen just på kompetent arbetskraft. Så då liksom från samhällets perspektiv och se till att det finns tillräckligt med utbildningar som då individerna kan ta för att sen då vidareutbilda sig eller utbilda sig i första laget. Och sen också ha den här generella digitala kompetensen. Och så att man då liksom, fast man inte håller på att jobba specifikt med IT, så ändå förstår vad det är frågan om och håller sig aktuell på arbetsmarknaden. Men sen också det som Irene har varit ganska mycket inne på, så skulle vara också liksom mer internationellt samarbete också. Alltså, det finns ju väldigt mycket potential då med mer internationellt samarbete när det kommer till att utveckla olika AI-lösningar. Så att hålla även den. Ja, Lars Persson, vad har du för sista medskick? Jag tror att vi ska förvänta oss att efter den här krisen så kommer de nya jobben skapas i de nya företagen som det har gjort under de tidigare kriserna. Så jag tror att åtgärder där man underlättar för dem att få finansiering, få regelverket gör det lättare för dem att anställa och även avskeda, tror jag kommer att betala sig väldigt väl då. Och där igen då, som Malin och Irene har varit inne på, att i det här internationella perspektivet då, se till att EU blir en inre marknad och att våra företag kan växa snabbt efter krisen, tror jag är jätteviktigt då. Då kan vi sammanfatta dagen med att det krävs utbildning, det krävs insatser för bland annat de nya företagen och det krävs internationellt samarbete för att vi ska bli mer konkurrenskraftiga och kunna hävda oss även i framtiden post-corona. Tack så mycket Irene Ek, Lars Persson och Malin Gardberg, och tack till er i publiken. Vi avslutar nu och passar då på att säga att ni som vill läsa mer om Malin och Lars och Fredrik Heyman och Per-Johan Norbecks forskning hittar all den forskningen på vår hemsida www.ifn.se. Tack så mycket för att ni har varit med.